Hej allesammans och välkomna till ytterligare en liten adventskalenderöppning. Det ligger en liten kalender här. Och det här är Essence Do It Yourself. Så här ligger det bara produkter och tanken är att man ska slå ihop den lite själv. Det här var en av de absolut bästa kalendrarna förra året. Vi var allihopa helt besatta av den. Framförallt för att den är fullspäckad med smink, eller var förra året. Och väldigt, väldigt billig. Den kommer säkerligen till Lykos där den såldes förra året. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Men jag hade turen att jag har en festman som åker runt i Europa och jobbar lite. Så han har köpt den här till mig. Och när han var iväg. Så jag vet inte exakt när den här lanseras och om den lanseras. Så fort jag vet någonting så uppdaterar jag er på min Instagram story och här nere i beskrivningsboxen. Så följ mig på Instagram så att ni inte missar lite snabba uppdateringar. Men det här är alltså en av årets, alltså jag är så taggad. Jag hoppas att den här är bra för den var löjligt bra förra året. Det kommer en till kalender med Essence som inte är i det här formatet. Som ni ser så kommer det då, oh nu håller jag på att se. Så kommer det då såna här små påsar och såna här små lappar som jag kommer att ha kvar och göra någon liten kalender till min systerdotter tror jag. Och ja, och där gör man då den helt enkelt själv. Så det jag gör för att det ska bli lite spänning är att jag kommer helt enkelt bara öppna lite och sen kommer jag bara ta en och sen så kommer jag visa den tills vi är klara med 24 stycken. Och Essence är ett jättebilligt märke som finns på bland annat Lyko. Det finns kanske på fler ställen, men jag brukar köpa mina från Lyko. Och de har ofta jättehög kvalitet på sina grejer. Så att vill ni veta mer om Essence så har jag en full kanal. Eller full kanal, det har jag också. Jag har massa fulla videor här på min kanal om ni vill se mer med Essence. Men nu, låt oss sticka in handen i den här lilla lådan. Den första produkten som jag får upp är Essence Crystal Wet Look Lip Gloss. Och det ser ut som ett holographic lipgloss. Som är typ i grönt, blått, blå, genomskinligt också. Säkerligen superfint på läpparna. Ger säkert väldigt mycket skimmer. Jag tror att vi fick något liknande förra året. För att jag har något liknande ifrån Essence som jag har använt. Åh, så trött jag är. Förlåt. Låt mig säga bara att jag har jobbat satan de sista dagarna. Jättekul i alla fall. Det här är ifrån Bright Diamond. Älskar läppglans. Älskar roliga läppglans. Och det ska bli superkul. Oh, nästa är deras Prime Plus Studio HD Hydra Primer Spray. Moisturizing och energizing. Låt oss lukta. Lite kokosigt men inte alls mycket doft. Så en liten mist helt enkelt. Jättebra storlek också, 50 ml. Det är säkerligen en full size. Jag förväntar mig ganska mycket full size i de här. Säkerligen en full size för att det är ungefär den här storleken som Essence brukar ha. Fullsize-produkter. Den här ska jag definitivt spara till mig själv för jag älskar ju mistar och läppglansar och allt annat i hela världen. Okej, ni är med. Sen har vi en liten pensel. Den här tror jag att vi fick förra året också. Eller är det bara jag som har köpt den? Jag kanske bara köpt den det här året förresten. Det här är Essence Short Blender Brush. Och det här, jag vet i alla fall att jag har den här penseln. Och det här är en sån typ av pensel som jag tycker jättemycket om. Den är platt men ändå fluffig. Så att det går att packa på och sen skugga samtidigt. Absolut fenomenalt bra borste. Essence gör jättebilliga och väldigt högkvalitativa penslar måste jag säga för den prislappen i alla fall. Så vill man ha riktigt, riktigt billiga, löjligt billiga penslar så är det definitivt Essence vi ska springa till. Ooh, lashes! Vi har fått Volumizing Magnetic Accent Lashes. Så det här är alltså halvfransare som är väldigt populärt som man har på utsidan av ögat liksom. Och med magnetiska grejer. Jag har tänkt att köpa de här faktiskt för att de ser jättefina ut. Jag vet inte hur mycket ni ser av det. Jag måste sitta ganska långt ifrån kameran för att ni ska se mig och kalendern. Och då missar jag egentligen så här. Men den här ser skitfina ut. Damn, Essence, you're making me very happy. Sedan är den Plumping Nude Lip Gloss. Och den här färgen. Holy smokes, den här färgen. Det ser ut som en brunrosa dröm. Absolut fantastic, älskar lipgloss. Jag vet att det där är förresten ifall en bold love. Jag älskar som sagt läppglans och älskar Essence läppglans. De gör jättebra läppglans. Jag har en 4-5 stycken sen tidigare. Tycker jättemycket om dem. Gud vad roligt, jag tror att det här bara är full size hittills.
Yeah! Det här är en av Essence absolut bästa produkter tycker jag. Jag har redan den här. Det här är Essence Pure Nude Sunlighter. Det här är Be My Sunlight, så det är inte den allra ljusaste. Jag har den här och den allra ljusaste. Den här är helt fenomenal om man vill ha lite den här lystern som jag har idag. Du vet, det är mer från insidan än du vet det här bam bam som jag tycker om. Och de är så fruktansvärt fina. Det är också en bakad produkt, så att det glider på huden bara utan några som helst glitterkorn och ingenting. Absolut magiskt. Älskar, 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 älskar. Så absolut fantastic. Sen har vi ett litet peel off nail polish med glitter i sig. Superfint. Jag bygger mina naglar även om de ser katastrof ut just nu. Så jag kommer inte spara några naglack, men superfin färg. Jag tror att det här är en typ av färg som många gillar i höst. Och lite glitter, det kan vi faktiskt inte ha för mycket av. Glitter alltså, det kan vi inte. Åh, de här är också skitbra. Det här är deras matte touch blush. Och det här är peach me up. Det ser ut att det kanske skulle kunna vara en specialtryck i den här, för det är små stjärnor på, för jul. Men jag tror, jag känner igen det namnet. Jag har några sådana här, inte så jättemånga. 2 eller 3 i det här formatet som är kanonbra, men jag vet inte om jag har just den här färgen. Om jag inte har den här färgen, nu kommer jag spela. Oh, då kommer jag definitivt att behålla den här, för det är helt fantastiskt. Alltså gud, än så länge galenskap. Det är en stor palett här. Det här måste ni lägga i den största, hörni. Det här är Follow Your Heart heter den här. Ja, ah, den var plomberad, nu ska vi se. Jag måste hitta någonting att, jag vet inte, våld kanske. Jag måste hitta, så. Det behövdes inte så mycket våld. Åh, jävlar i helvetet. Jag började regla, kolla vad fin. Så här ser den alltså ut på framsidan. Full size, stor fucking palett. Nu råkade jag skrapa den lite. Sorry, det var inte så mycket, det var bara med plasten. Jävlar vad fin, varma, burriga skuggor. Det är mest, det är bara matta skuggor förutom de här två. Fy fan vad fin. Den här tror jag att det är galet många som skulle tycka om. Jag hoppas verkligen att den här kommer till Lyko, hörni, så att vi inte blir utan. Follow your heart eyeshadow palette. Your heart will love the selection of 9 shadow shades. Jävla så fin. Fy fan. Hur många gånger kan man svara i en video? Jag ber om ursäkt. Galet fin. I will keep that. Because I need more eyeshadow. Ja, lite utfyllnad ska vi ha. Det här är Studio Nails. Sådana här som man plockar ner, ni vet, nagelbanden med när man fixar nagellack. Utfyllnad, men alltså än så länge. Hade det bara varit det här som var bra i kalendern så hade jag varit nöjd typ. För den här är en extremt billig kalender och sjukt mycket roligt hittills. Ett litet läppstift. Oh, det här tror jag är den formulan som jag tycker bäst om. De här påminner mig väldigt, väldigt mycket om... undrar om inte jag har den här. Det här är i alla fall, jag ska ta en sak i taget. Color Up Shine On. Det här är som ett lite sheerare läppstift. Älskar kurvan, det går att lägga längst läppen så himla, himla bra. De här ger som en ganska sheet resultat och de är väldigt lika Linda Hallberg Cosmetics läppstiften till exempel. Jag ska kolla om jag har den här färgen, annars får den behållas också. Kan jag helt klart säga. Ja, ändå gulligt. Det här är Style Your Wing Cut Out Eyeliner. Så det här är som en liten form där i. Och så ser ni här på baksidan förhoppningsvis. Så kanske. Att det är, man kan hålla den då och måla i eyeliner. Som en stencil liksom. Inte helt dumt. Jag tar ju hellre såna här grejer framför typ sådana där nagelgrejer eller någon fil eller så. Mycket, mycket roligare. Om jag inte slutar gäspa snart så får ni slänga ut mig, hör ni det? Jag råkade få upp 2 stycken samtidigt. Nej! Det här är ett glow in the dark top coat. Tror ni att det går uppe på mina gelénaglar? Glow in the dark top coat. Det låter ju fantastiskt. Det här måste jag nästan spara och testa. Kanske på tånaglarna då. I love it. Jag fick upp ett till och det är också ett sånt här glitter on, glitter off, peel off nail polish. Och
superfint. Ett silver kan man inte gå wrong med. Och om det här är så enkelt som det ser ut med peel off, så tror jag att alla skulle vara väldigt glada, för att glitter är ju ett perkeles. Det är så svårt att få av, verkligen. Så kul. Jag vet inte hur många vi kan ha öppnat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Då borde det vara 10 saker kvar, det är inte möjligt. Vi har fått ett long lasting matte lip gloss. Och det ser lite äckligt ut i tuben, men det har nog bara legat konstigt i tuben. Det här är i alla fall beauty approved. Ska bara se om det har torkat ut eller inte. Nej, det har inte. Det har bara legat konstigt för att det är matt i tuben. Super super fint. Jag tror inte att jag har någon av precis de här matta varianterna. Men Essence har ju extremt mycket olika läppprodukter, så att jag skulle inte vara chockad om jag har det. Men det står att det är ett long lasting creamy lip gloss for velvet matte lips. Så de här kanske är lite som Body Shops matta, att de är matta fast inte jättematta. Kanske, eller? Let us see. Oh, det här är också en, de har verkligen, det här måste vara rätt mycket nyheter i den här, för att jag tycker att jag har testat himla mycket från Essence. Men det här är Instant Volume Boost Mascara, Smudge Proof och Intense Black från Essence. Jag har testat massor av mascaror, deras Princess Lashes, de har flera olika Princess mascaror. De är på riktigt i topp 3 på marknaden, alltså de är galet, galet, galet bra och galet billiga. Och om den här är smudge proof och intense black, så kommer jag tycka om den. För för mig är det viktigt att de håller sig hela dagen, för att jag har lite rinniga ögon. Och har alltid lösögonfransar, så jag vill inte att det ska rinna och bli fult liksom. Så vi får se, det här bådar inte gott. Jag öppnade precis innan den här, jag vet inte vilken ordning ni får dem. Men jag öppnade precis innan det här Revolutions. Och då var jag också så här: jag behöver spara den här, och den här, och den här, och den här. Och det går inte, jag kan inte spara allting. Sedan är det en Time to Wake Up Face Sheet Mask Hydrating Boost. Jag visste inte att Essence hade sheet masks. Wake up your face with this pre-soaked face sheet mask. The sheet is enriched with hydrating formula containing soybean och baobab extrakt. Gud vilket fint ord. Kul! Jag visste inte att Essence hade sheet mask. Den där ska jag också definitivt testa och se vad jag tycker om. Jag tycker det är roligt med sheet mask, det är ju en av mina favoritsysselsättningar. Så, that's fine. Sedan har jag en Draw the Line Instant Color Lip Liner. Och det är en sån här då som skruvar upp, och sen är det en liten pennvässare i botten. Superfin, kall, nästan lila, alltså väldigt mauve. Väldigt, väldigt kall rosa läpparna. Väldigt inne till hösten, passar perfekt i vinter. Återigen, jag har testat flera läpppennor och det är också fantastiskt bra. De i trä är grymma. Inte testat den här tror jag. Så det blir också spännande. Gud, enda jag kommer ge bort det i naglacken, hörni. Sedan är det en liten fil. Ja, det var det här med utfyllnad då. Det är en safirfil. Jag har ingenting mer att säga. Det är en liten fil. Det är okej. Sedan har vi fått en matt style super last eyeliner ifrån Essence. Och det här är i färgen Ahai, som är då en svart. Och jag vill inte öppna den, för jag tror inte jag behöver den till flytande eyeliner. Men det är alltså en matt flytande liner som är en dip liner, som man då, man tar ut den här istället för en penna liksom. Sjukt bra, bra blandning, kul med lite mer ögongrejer. Det här blir ju jätteroligt, jag kanske måste spara och göra ett fullt ansikte med Essence. Vad tror ni? Sedan har vi såna här små nail stickers som ska se ut som bracelets på, som att de har små, ja, jättegulligt, men inte riktigt för mig. Nu ska vi se, nu tjuvkikar jag. Här är det en step 3 i deras lip. Vänta. Ah, men de här ingår nog i samma. Det här är det sista då. Och då är det, nu ska vi se här. Steg 1 i lipritualen är peeling. Alltså att man ska pila läpparna. Steg 2 är en mask i typ ett testgrej. Och sedan är det step 3, då är det en primer med SPF 15. Då innan läppstift. Så jävla roligt. Räknades det här som en lucka, det kan det nog ha gjort. Jättekul med en sån här liten läppritual. Undrar om den här går att köpa så här. För det är all about. Jag har ju väldigt, väldigt, väldigt torra läppar. Jag skulle definitivt behöva en liten skrubbelig skrubb på dem idag. Hur luktar den då? Mm, vanilj, I love vanilj. Så himla roligt, var det allting? Eller var det allting? Det var allting. En utav
de bästa hittills i år också. Speciellt för den låga prislappen. Jag vet som sagt inte exakt vad den kommer kosta i Sverige, men förra året var det bara någon hundralapp. Så det här kommer definitivt vara i topp. Den här får ni vara jättesnabba på när den väl släpps. Förra året var den slut inom typ 3 dagar. Så att om ni är sugna på den här, så glöm inte bort att göra det. Följ mig på Instagram, så lovar jag att uppdatera er så fort vi ser att den är i lager. Annars kommer jag också uppdatera länken här. Det ligger också en Lyko-länk och många andra länkar under varje video längst ner, ifall att ni ska handla någonting, vad som helst från valfri hemsida, så har ni alltid tillgång till dem utan att ni behöver vänta på att jag ska lägga upp en länk. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Nu ska jag gå och dricka en kopp kaffe, tror jag. Sen ska jag åka och jobba igen. Tack så mycket för att du är här. Ha det jättebra. Hejdå.